Ja, visst trodde vi ett tag att våren var här. Men vi verkar få vänta på värmen ett tag till. SMHI har nu utfärdat en klass 1-varning för snöfall under söndagen och natten mot måndag. Och det finns risk för hala vägar under det kommande dygnet. Johan Groth, som är meteorolog på väderinstitutet Storm, berättar att det kommer falla rejält med snö framförallt i Västra Götaland, Dalsland och Värmland.